Daniel Tigers kvarter. Oj då, men vilket högt torn ni har byggt här. Ja, men det är inte färdigt än. Vi kommer bygga det ännu mer jättehögt. Prins Onsdag, jag ser att du hoppar och kniper lite grann. Skulle du kanske behöva gå på toa? Ja, jag behöver gå på toa. Men jag vill inte gå på toa just nu. Jag håller på med något. Ja, det kan vara svårt att bryta mitt i leken. Men prins Onsdag, när du måste på toa, bryt, gå direkt, sätt fart. Men jag vill inte gå nu. Jag vet att du vill stanna här och leka, men det är bättre att ta paus och gå på toa med detsamma. Varför? För att annars kanske det händer en liten olycka. Åh, men jag vill inte att Daniel ska bygga våra torn utan mig. Nej. Men den här skylten betyder att ingen ska leka med klossarna innan du är tillbaks. Okej. Är det okej, Daniel? Okej. När du måste gå på toa, bryt, gå direkt, sätt fart. Jaha, gå på toa. Klar. Spola, tvätta, sen är det klart. Spola, tvätta, sen är det klart. Spola, just det. Måste tvätta händerna. Kom ihåg att tvätta med tvål så de blir riktigt rena. Okej. Tvätta med tvål och bli kungligt ren. Torr. Sådär. Få se. Var det något mer? Spola, tvätta, sen är det klart. Bra. Nu är jag redan färdig. Jag är klar. Gör du allt som man ska? Jättebra. Nu kan du gå och bygga färdigt det höga tornet. Ja! Hej Daniel, här är jag. Har du varit på toa? Jajamän. Grymt. Men nu när du är klar så kan vi fortsätta bygga tillsammans. Ja! Jag gillar att göra grejer med mina vänner. Det är mycket roligare. Ja! Vet du vad som vore roligt? Att gå på toa med alla mina vänner. Vi kan låtsas leka att jag och alla mina vänner går på toa samtidigt. Haha! Leksaker. Tack! Var kungligt hälsad hit! Ja, kom då, Tigis! Kram! Jag har aldrig varit hemma hos er vid läggdags förut. Och jag har aldrig sovit över hos någon. Och nu är första gången någon sover här. Det ska bli jättekul! Vi leker dinosaurier! Jag är en dinosaurus rex! Gluff, gluff, gluff! Vi låtsas att Tigis är min dinosaurieunge. Hej, bebisaurusen. Bebisaurus vill ha en kompis. Titta, här är en kompis. Farbror Ödla. Vill du leka med mig? Ja! Vi går hit. Va? Prins Onsdag. Det ser ut som något läskigt gömmer sig under i täcke. Det där! Vad tror du det är för något? Vet inte, men det är knöligt och bubbligt. Jag är rädd. Jag också. Mamma! Pappa! Men oj, vad är det som har hänt, hörni? Det ligger något läskigt i min säng. Det är knöligt och bubbligt och det är läskigt. Du milde. Ja, jag ser att ni är rädda. Ingen fara. Jag är här. Allt är bra. Och när något verkar läskigt, då kan man se vad det är. Det kanske känns bättre. Se vad det är. Det kanske känns bättre. Tror du att om vi ser efter vad det där knöliga är så känns det bättre? Kanske. Okej. Vi får se vad det är. Åh, vad bra.
Vi hjälps åt att dra bort täcket. Ett, två, tre! Den knaliga högen var bara mina gosedjur. Hoppsan, jag hade glömt att de var där. Dina gosedjur? Det är inte duggläskigt. Det känns bättre. Ja, kungligt. När ni fick se att det bara var dina gosedjur är det inte läskigt längre, eller hur? Puss, puss. Tack, mamma. Prins Onsdag, du har verkligen jättemånga gosedjur. Jag vet. Vill du hälsa på dem? Ja! Jag dyker in! Där är jag. Prins Hoppegroda. Hej! Rabbit, rabbit. Och där är Bananie och prinsessan. Hej på dig! Och där är Holly Gullegoja. Alla de sover här. Och jag sover här. Oj, vad roligt du sover. Jag tror att jag gillar att sova över. Jag med. Ja, jag tror minsann att ni har roligt nu när Daniel sover över. Det har vi. Mycket bra, mycket bra. Vi kastar dinosaurieboll. Här. Akta lilla dinosaurier! Men miau. Oj då. Alltså, du hade sönder precis hela vårt hus. Förlåt mig. Jag vill bara bolla. Det var inte meningen att förstöra ert hus. Men åh, vårt fina hus. Det är helt förstört. Kattis är ledsen. Men jag vill ändå leka med er. Jag får försöka hitta på någon lek. Vi kan hitta på någon lek tillsammans. Miau, miau. Ja, vi hittar på en lek tillsammans. Då skulle jag kunna vara en byggardinosaurie. En som bygger ett alldeles nytt hus åt er. Skulle du vilja det? Min kungliga vilja. Jag vill också vara med. Jag var byggarmamman. Jag med. Pappan fick också hjälpa till. Allra underst behövs en grön kloss. Kan du hjälpa oss? Grymt! Kan du se någon grön kloss? Här är en grön kloss. Den passar perfekt nere i botten. Och nu behövs en blå kloss. Kan du hitta en blå kloss? Ja! Här finns en blå kloss. Och nu behövs en röd kloss. Kan du se en röd kloss? Där är den! Grymt bra! Tack så mycket. Och tack igen. Åh, men miau, vad fint. La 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 la. Jag kan ställa dem jättehögt för jag har så lång dinosauriehals. Det är klart. Vad tycker du om vårt nya hus? Jag tycker det är tigertoppen. Miau, ja, det är helt underbart. Det är nästan ännu finare än det gamla huset var. Det är nästan som ett slott. Kungligt kul att ni är nöjda. Det är kungligt snyggt. Ja, mamma kommer. Det vi gillar vårt nya hus. Ja! Jättebra gjort allihop. Ni hittade på ett sätt att leka tillsammans. Kom nu, fortsätter vi. Vi kan gå ut i slottsparken och upptäcka någonting mer. Ja, kom. Oj! Vi spanar kungligt noga. Spanar, spejar. Upptäcker Daniel. Jag ser någonting som är rött. Och som är jättemumsigt. Vad tror du att det är? Vad kan du se som är rött och smakar jättemumsigt? Röda jordgubbar! Just det! Jättemumsigt! Nam, nam, nam! Ja, jättegott! Röda jordgubbar är det bästa jag vet! Upptäcksresande som letar efter skatter. Vad ser man för skatter här? Åh, jag ser någonting grönt och hoppigt. Kan du se någonting grönt som hoppar? Ja,
En grön hoppig groda. Just det, och den är så hoppig. Så hopp, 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 hoppig. Kolla där borta. Vi är upptäcksresande som är på skattjakt. Och spanar och spejar. Och spanar och spejar. Oj, nu ser jag någonting superfint. Som glänser som guld. En sten. En glänsande guldsten. Och jag som alltid har önskat mig en guldsten till min samling. Vad kul att vi två upptäckte den tillsammans. Jag vet. Vet du vad? Nej. Jag tycker du ska ha guldstenen. Jag? Ja, så kan du också samla på stenar, min vän. Wow, det vore grymt schysst. Tack, min vän. Vänner är vi två. Jag ser någonting annat som glänser som guld. Är det en guldsten till? Nej, en guldkrona. En guldkrona? Aha, ni hittade mig. Avslöjad. Du smög på oss. Du är så rolig. Vet du vad? Nej. Jag gillar att leka med dig. Daniel, jag fick just en kungligt bra idé. Bra! Jag vill baka en kungligt speciell sandkaka. Åh, det är en jättebra idé. Vad ska jag ha på min sandkaka för att göra den mer kunglig? Du behöver något som glänser. Jag vet! Prinsessans krona! Ja! Den är verkligen kunglig. Ja, och den glänser. Den här ser jättegod ut. Och väldigt kunglig. Kom och köp kunglig sandkaka. Kunglig sandkaka, kom och köp! Prinsessans krona! Den är full med sand! Han kommer! Han är här. Kungligt, hej båda två! Jag har varit på baseballträning. Oj, oj, oj! Hej lillebror, hej Daniel. Va? Vad är min krona? Har någon av er sett min krona? Och nu. Vad har ni gjort med den? Okej, ta det lugnt. Andas in djupt och räkna till 4. 1, 2, 3, 4. Okej, förklara nu. Ja, jag ville baka en kunglig sandkaka. Och då måste det vara något jättefint ovanpå. Och din krona är så vacker. Så vi satte din krona på sandkakan. Tog ni min krona till sandkakan? Ni vet att man inte får ta andra saker utan att be om lov. Vi vet, vi ber om ursäkt. Vi ber kungligt om ursäkt. Tack för att ni bad om ursäkt. Vill du vara med och leka? Nej, jag är fortfarande arg. Är du? Men vi har ju bett om ursäkt. Säga förlåt är en bra början, men erbjud något mer. Säga förlåt är en bra början, men erbjud något mer. Jag ber om ursäkt. Kan jag göra något mer? Och jag? Ja, ni kan torka bort sanden från min krona. Det kan jag göra. Jag hjälper dig. Här har du. Ja, tack så mycket. Vi måste få bort sanden och jorden där. Den här kan vi få ren. Så den blir alldeles blank och glansig. Sådär. Klart. Varsågod. Tack så mycket för att ni sa förlåt. Och att ni gjorde rent min krona. Säga förlåt var en bra början. Och ni gjorde något mer. Ni gjorde mig mycket gladare.